Hur länge har du bott här? Jonan. Sen ett år tillbaka. Vad tänkte du när du vaknade här i morse? Det var hennes första tanke. Det är många här som stödjer er idag. Hur känns det? Mulți care ne dă suport și ne să aici că să ne dea suport. Cum ți se pare chestia asta? Când văd pe lume, mă bucur foarte mult. Hon blir jätteglad att det finns liksom folk som stöder deras kamp. Det är mycket folk som vill det bästa för dem. Och vilket av de här huset är ditt? Care din casă la asta e a ta? Det är fort. Nasol. Jesus fan. Men den är inte fin, säger hon. Den är inte fin just nu. Jag känner mig hoppfull att kanske det kommer en positiv beslut för dem. Alltså det är år 2015. Det är inte 1960 längre. Så det, eller 1940 eller 1800-tal. Vi borde liksom vakna till. Malmö kommun borde vakna till och liksom se verkligheten för de här människorna. Det är, jag tänker bara hur de spenderar våra skattepengar. Bara det, liksom att de lägger miljoner på insats här, men de miljonerna hade räckt kanske 10 år för en plats med allt, med el, med allt de behöver. Men nej, de här pengarna försvinner på 2 dagar, 3 dagar insats. Och ingen har blivit hjälpt med någonting. Ingenting har löst i det hela. Utan allting är liksom som för, om inte ännu värre. Eller ännu värre, för de hamnar på gatan om de blir kickade ut därifrån. Vi är här för observatörer, som observatörer, ögon. Vi går omkring, vi pratar lite med de boende. Vi är här, vi är närvarande, vi är här. Vad säger de boende när ni pratar med dem? De flesta går omkring och visar sina bostäder och så säger de Mikasa, alltså mitt hus. Och sen är de lite förtvivlade. Mitt hus. Det är mitt hem, mitt hus. Mm. Och hur länge planerar ni att stanna? Vi har planer på att stanna idag och vi kommer att närvara imorgon också. Nej, jag tror att en del av oss kommer att stanna tills det händer någonting eller så händer det ingenting. Vi ska vara här. Vi är här.